välkomna till dagens uppdatering. Jag har inte lagt upp på jättelänge, men nu är jag här med min kära vän Drew Dragonsister. Ja, dagens uppdatering var ju att vi skulle gå och träffa Alonso och några andra Rangers i Fort Pinta. Och sen också en helt underbar uppdatering som vi har längtat efter. Att ifall man nu skulle bli hackad eller något liknande så kan man nu bara byta lösen så får man tillbaka sitt konto. Så nu behöver man inte påminna mer om det. Helt underbart. Så, men då tar vi oss till Fort Pinta helt enkelt tycker jag. Jag tror det var alldeles i början, så nu behöver vi inte ha en NPC här. Ja. Så det är inte så långt. Alltså den här hästen levlas aldrig upp, jag lovar. Den är snart level 12, men alltså sist var det level 10, så blev den level 11 och nu är det snart level 12. Med varje uppdatering jag gör så blir den level 3. Ja. Ja, men precis. Och, men alltså sen så har jag ju alla de andra också, förutom den vita tror jag. Den har jag på ett annat konto. Så när man har levlat allihopa så har man en kvar och man bara okej, snart så. Ja. Ja, precis. I alla fall minst en skulle vara kul. Nu hoppas jag ju bara på att de gamla fjordingarna kommer tillbaka. Ja, de ska vi ha. Alltså här ser det ut som om bilen brinner. Men det får vi inte hoppas att det är. Ska vi se. Okej, här har vi Alonso och lite några som dansar. Nej, dansar inte. God dag min unga ryttare. Längtar du någonsin efter äventyr i det fria? Då är Mistfall platsen för dig. Okej. Okay. Mistfall är Joviks första nationalpark och består av en otroligt vacker skog full av äventyr. Som medlem med Jovik Rangers är det mitt trevliga uppdrag att skydda parken mot faror som till exempel skogsbränder. Under en begränsad tid erbjuder Rangers en gratis tur runt Mistfall med avgång härifrån. Lär dig saker om parken och hur du kan hjälpa Rangers skydda den för framtidens generationer. Du kan till och med ta med dig din häst. Vad säger du? Och då kan man säga antingen ja, jag vill gå till Mistfall och hjälpa Rangers, eller jag har redan varit i Mistfall Alone, så det är ju jag, Zoe, det minns du väl. Och då kommer jag säga det. Det är ju jag, Zoe. Hallå, jag har hjälpt till. Såklart, jag minns dig, Zoe. Du får ändå gärna ta en gratis tur. Du kanske till och med får ett par överraskningar. Spännande, spännande. Okej, se till mig när du är redo att ge dig av. Oroa dig inte. Du kan komma tillbaka hit så fort besöket är över om du skulle ha saker kvar att göra i den här delen av Jovik. Härligt, härligt. Är du redo för oförgumlig tur i det fria? Ja, idag kommer vi ta en snabb tur i Mistfalls vackra nationalpark och besöka Rangerstationen där. Vi ska prata om hur man förhindrar skogsbränder och tar hand om skogen på bästa sätt. Nästa stopp, Mistfall. Och då tycker vi att man får typ, vad var det, 15 eller något sånt där. Alltså till karaktären. Och så lite chillings. Tror jag det var. Något får man. Ja, så har vi Ragnars mamma här då. Tjena Alonso, jag ser att du har med dig fler gäster som vill prova på livet i Mistfall. Precis, Sigrid hon heter jag. Det är väldigt spännande tid för Mistfall. Vi har varit väldigt upptagna med både rekryteringar och nya medlemmar till Rangers. Och iakttagelserna av en mystisk häst i skogen. Zoe och jag är på väg till stationen. Är Raina här någonstans? Jag tänkte att hon kanske vill följa med.
Det senaste vi hörde var hon och Derringer var ute och plockade bär vid bergkullen. Ja, om vi har tur så kanske vi stöter på henne längs vägen. Tack Sigrid. Så, se när hon går iväg där. Kom igen nu. staden Dondal grundades av vikingarna. Dagens invånare har fortfarande en anda av starka, vad står det? Skölma? Skölmör, okej. Speciellt Sigrid, hon är verkligen en stöttepelare för staden. Staden ligger även öre som det går här på Jovik. Rent naturligt källvatten, det fixar misstval. Täckning för mobilen är tyvärr sämre med. Ska vi ge oss av? Sätt fart. Nej, nu fick jag nätverksfel. Det här går inte bra. Lite serverproblem, men vi är tillbaka igen. vänta, ser jag det. Jag får springa ut här. Så vi får snabbt... ja, men det är väl det att alla liksom ska göra på samma gång och så blir det lite överflöd på servrarna. Så, men nu klickar vi bara igenom här, för nu är vi redan löst en gång. Så får vi se hur det går i Dundal. Alltså, det är det jag följer efter. Ja, det är det. Jag bara, hallå. Okej, nu ska vi se. Så, men då klickar vi igenom det här lite fort. Så bara, ja, det blir jättebra. Ja, och jag kom direkt till dem. Okej, ja. Precis, det är väldigt spännande att se för mig så här då. Mysticest i skogarna. Så jag får faktiskt hon och Raina. Där tänker vi inte plocka bär. Om jag tyst stötte på en taxigare. Så gick hon iväg och sen så var det här vi flög ut då. Så vi får ju hoppas att vi inte gör det. Ja! vikingarna, nej. Det här har vi läst. Det var den här skuldmör som var så svår. Staden ligger även öde. Och det läste vi också. Ska vi ge oss av? Sätt vart Mardu? Det antar jag är hästen. Så ska vi se. Där har vi dig. Och så har vi en låla som också är här. Men sa de ju någonting, det stod att man skulle hålla koll på skogen. Vi får se om vi ser något spännande. Nu är vi framme vid ingången till nationalparken. Okej, så här på andra sidan då så börjar väl här, nationalparken. Det där han inte gör alltså. Men jag kollar, där har vi ju gängt bakom oss. Vårt arbete med att bevara och sköta om skogen tar aldrig slut. Företag som JD försöker fortfarande skövla den här rika ön och utarma dess resurser. Därför behöver vi hjälp av... ja, någonting. Jag hör något längre fram. Är det där? Ja, du. Men se där, det är ju Raina. Jag säger den i alla fall. Ja, det är Alonso. Raina måste på. Det brinner ner vid sjön. Oj, oj. Någon måste ha glömt släcka sin lägereld. Jag tror att det var vid sjön. Ny plan, så istället för att prata om säkerhet på stationen får du uppleva det i verkligheten. Skynda dig. Jaha, okej. Nu ska vi släcka eld här. Oj, oj, oj. Här brinner det för fullt. Elden sprider sig snabbt, men om vi skyndar oss kan vi släcka den innan den når träden. Jaha, det där är ju en sak bättre. Ta den här hinken och rid nära elden med Monty för att släcka den. Fort, vi har ingen tid att
Förlora. Jag kan inte prata idag. Ah, det känns ju jättesäkert att gå i eld med hästen. Liksom. Ja, man ska hitta i elden med hästen. Och så ska det tydligen bli bra. Bränn hovarna bara. Det blir jättebra. Ja. Ja, jag menar, den sitter ju still. Så jag menar, den verkar inte hjälpa sådär. Ja. Jag springer in i allt, verkligen. Men det är ganska likt mig. Nu hallå, nu får ni sluta sprida er. Jag har liksom inte... Därför var det en liten rackare. Oj! Nu slutar det. Tror jag. Puss, det var nära ögat. Det blev inte den lugna trädgrytten du hade förväntat dig, eller hur? Jag måste sticka tillbaka till stationen och skriva en rapport. Chefen kommer att vilja höra om det här. Det har skett massor av konstiga bränder på sistone, antar jag att det ska stå. Nu rider vi. Okej. Då rider vi. Undrar vem hans chef är. Det Ragnars mamma då? Ja, hon är ju borgmästare. Men jag menar, Alonso är ju då Ranger. Jag trodde det var typ han. Eller precis, han är snyggaste rangern. Där har vi det. Åh, kolla! Gnägg! Ja, den där skulle jag vilja ha. Den där hästen. Den var lite fin. Vi ska nog fortsätta efter Alonso. Nu är vi framme, äntligen hemma. Lyckades ni släcka elden? Du var så oroliga. Japp, tack för det. Zoe och Monty här. Så är allt under kontroll. Tack så. Vilken tur du dök upp när du gjorde. Vad är det? Du gör det från en underlig energi. Hände det något under din tur? Jag såg en märklig vildhäst. Det kan ha varit en jurvikisk urhäst. Det finns massor av legender om dem. En del säger att hästarna är farliga, men jag tycker att det är mirakulösa. Om du såg en, har du verkligen haft tur, tro mig. Det räcker nu, Ragnar. Fyll inte så ut huvud med en massa sagor. Det är sant. Det finns en speciell häst här i skogen. Du tror på mig, Zoe? Ja, absolut. Jag bör nog leda dig tillbaka till målen, Zoe. Men jag vill utforska hästen. Tror du att det finns kvar? Nej. Ja, vi får prata med Alonso. Vi får väl lite order. Vilket äventyr. Eller hur, Junior Ranger Zoe? Ja, det var det. Tack för... Ja, nu ska vi prata med den här igen. Tack för att du följde med Ragnar och mig på en tur genom Mistfalls nationalpark. Det känns om varje dag är ett nytt äventyr i Mistfall. Och när våra nya ranger kommer till stationen kommer saker och ting alldeles säkert att ta fart. Ja, kolla, vad får ju grejer. En brandsläckare och en eldsäker sadelväska. Och... Ja, men precis. Och 20 poäng XP. Alla där. Ja, men vill du prata igen? Det var värst. Våra rangers har speciell gåva till våra gäster och frivilliga arbetare. Det är en sadelväska till din häst plus en brandsläckare som du kan ha i den. Då är du alltid redo att stoppa skogsbränder. Nu var tur genom Mistfall slut, men om du vill rida ut i skogen och utforska den på egen hand behöver du bara fråga.
Måste jag fråga? Jag kan rita och utforska själv. Kolla, där har vi våra små... En liten brandsläckare. Vad gulligt. Man vet aldrig när fallen är framme. Ja, men precis. Med en vattenhink där bak. Den var ju väldigt viktig. Ja, men det var väl uppdatering för idag. Vi har inte missat någonting. Men är det någonting nytt som kommit i shoppen? Det kan vi ju kika på. Ja, är de här nya? De här saden och saken. Om du går in i global shoppen. Så finns det en sadel då. De är inte med. Nej. Nej, då är jag som tar koll. Ja. Se där. Ja, nej, men då har vi utforskat onsdagsuppdateringen för denna onsdag, så att säga. Så, men tack så mycket för att ni följde med mig och Drew på den här onsdagsuppdateringen. Så får ni ha en fortsatt trevlig onsdag, helt enkelt. Ha det så bra. Hejdå.